Asta, Bia och Cesar samlas. Du var så bra, Bia, sa Cesar. Det är kulan som är bra, sa Bia. Den är magisk. Vill du testa kulan, Cesar, sa Bia. Cesar lyser som en sol. farta ku qabo meesha akhrinaysa. Cesar lyser som en sol. Jag önskar Nej. Du måste börja. Jag önskar att jag läser. Jag kan läsa. Ramsa på Ramsan. TV:n. TV:n. Sa På Cesar. TV:n. Nej, läs nu. Igen. Jag önskar att jag kan Farta ku qabo marka akhrinaysa. Jag önskar att jag kan läsa ramsa på TV:n, sa Cesar. Jag svarar, ropar Asta. Hej, det är Cesar. Det är som du sa. Kulan är magisk. Jag kan läsa alla ord. Asta. Östra. Nej, östra. Kapitel 8. Den ABC-klubben. ABC-klubben. Asta, Bia och Cesar ser nere i Cesars Nej. Vad sa? Astra. Bia och Cesar ser Vad sa du? nere Nere. hos Här. Ses nere. Läs. Cesars Källare. källare. Kesris källare. Det här är Kesris källare. Källare av Kesra. Vad är spars på mässopulsen? Det står ju ner. Det Nej. Inte det. Nej. Det. Walla. Maxaa kala dhahaa? Det ma. Nej. De. Skulle vara A då. Nej. Det gamla. Svenska hade väl bedel laakiin. Kan hade väl bedel Soomaali. Det hade svenska loo qala Soomaali. Dom ka bilan. Dom. Det waa dhigi kartaa laakiin dom loo akhriyaa. Listen. Det waa dhigi kartaa laakiin dom loo akhriyaa. Det waa betyder dom. Dom har en den är. De har en ny klubb. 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 Maxaa macnaheed? De har en ny klubb. Soma? Klubb cusub ay leeyihiin. Haye. Klubben ska ha ett namn, sa Bia. Alla önskar gissa inte. Wax meesha ku qoran akhri. Alla önskar vara med. Alla önskar vara med. Nej, inte vara. Vara. Ma inte ku qoran. Var. sitt namn. Alla önskar var sitt namn. Vara med. Hadin wax ku qoran meesha akhri. Var bas waa. Okej. Cesar skriver. Nej, här. Klubben. Ingen. ABC-klubben. Qof kasta wuxuu rabaa inuu magac u bixiyo mogtahay. Qofba waxbuu yeesaynaya mogtahay. Inte video va? Ma video mugta horta akhri. Marka akhrisaa ku tusay. Cesar skriver Namnen på en lapp. Han har ni mera namn? Det betyder har ni mera namn? Magacyo kale ma haysin. Så Astra. Nu ska vi enas
Om. Den. Nej, om. Det. Nej. Det. Vad är det här? T. Det. Dubbel T. Ett. Vad är det här? Ett. Ah. Va. Va? Av. Dem. Dem. Ah. Cesar läser alla namn. ABC-klubben. Vi är det. Käse läser alla namnen. ABC-klubben är ett bra namn. Så alla bra. Så Astra. Så alla. Bia. Bra sa Bia. Nej, bra sa Astra. Du var. Vad är det här? Nu var. Inte var. Vad är det? Är. ABC-klubben. Bra! Så Astra. Nu är vi ABC-klubben. Okej, videoga Så hadda mid magaca waxaa loo baxshay ABC-klubben. ABC-klubben alla. Okej, videoga mid So, vad heter du, Ali? please. Zoals videoga. Horta waan ku tusay okaadi. Wait, what? Hallo. I see myself. Stop this. Please stop it. Am I stopping? No. Ha, Okay. stop. 3, 2, 1, så. Klick. Klick. Ja, stopp. Stopp. Stop it! Vad gjorde du? Klick.